Ja, produktionen var bättre än förra året. Nästan 40% bättre tack vare att vi har fler vindkraftverk i drift. Men omsättningen var lika, ungefär 50 miljoner. Det beror på att det var låga elpriser, extremt låga elpriser under sommarmånaderna också. Certifikaten var låga, så att totalt sett var det tyvärr minus 12 miljoner efter skatt. Det gamla sa ju att vi ska bygga 700 megawatt till 2014. Det var ett långsiktigt mål när vi satte det 2008, men det har gått några år sedan dess. Sen tittar vi framåt 5 år till 2017 och vi sagt att vi ska bygga 1000 megawatt till dess. Och det ersätter det gamla målet som var 700 megawatt 2014. Vi har då sagt att vi ska bygga 1000 megawatt, bara vi har sålt vidare 500 och behåller 500. Alla 1000 har vi under förvaltning. Och skälet är att vi vill öka lönsamheten i bolaget på kort sikt nu då. Och öka kassaflöden så vi kan återinvestera i nya parker och slippa göra nyemission. Så att det är egentligen för att öka kassaflöden. Normalt kanske man håller en park i 25 år. Då har vi valt att behålla hälften av det vi bygger i 25 år. Och hälften säljer vi tidigt så vi får upp vinster och kassaflöden tidigt också. Väder och vind styr mycket av balansen i Norden. Sen har vi då kraft i form av kärnkraft och vindkraft. Då. Och det finska kärnkraftverket kommer in här nu inom kort. Men samtidigt ökar exporten till baltländerna från Finland och den ryska importen till Finland verkar vända till export från Finland till Ryssland. Så personligen tror jag att den finska balansen är ganska neutral. Den kommer inte tillföra så mycket i systemet västerut, om man så säger, utan mera öster och söderut. Då. I Sverige och Norge handlar det mycket om vindkraft. Då. Och där har vi en utbyggnation som riksdagen har bestämt i Sverige och Stortinget i Norge. Och den påverkar balansen, men samtidigt så finns det planer på exportkablar ut framförallt från Norge och även från Sverige söderut. Så jag tror att balansen kommer att vara ganska stabil. Blir det en stor prisskillnad mellan två länder, till exempelvis Norden och England, så bygger man en kabel. Det tar tid, men det jämnas ut över tid. Så jag tror att vi har en balans som är som idag ungefär, med vissa variationer mellan åren givetvis.